Alltså viftas här nere. Ja, hej, Jasmin Alrafi heter jag, utvecklingsredaktör för sociala medier på Sveriges Radio. Det var också jag som gjorde den här enkäten, kan jag lägga till, förutom intervjun med Sveriges Radio. Jag undrar lite grann, jag tänkte läsa en grej som är lite lätt modifierad. Om jag skulle läsa så här: Katarina Massetti sitter där, gravt inavlad, med hängande haka, svåra genetiska sjukdomar och en IQ på 70. Då skulle kanske folk tycka att det är ganska grovt. Enda jag har modifierat det, det här har jag tagit från Katarina Massettis egen krönika i ICA-Kuriren. Men hon använder det här uttrycket om sverigedemokrater istället. Det gjorde jag inte alls det. Och där, nu kan inte ens du läsa innantill. Nej, men jag läser innantill. Allra renast är förstås de folkslag som isolerat sig i generationer, ja, och bara och gifter sig med varandra. Och det riktar mot de som vill ha det ariska blodet rent. Inte mot sverigedemokrater och absolut inte mot svenskar. Eftersom jag tidigare hade sagt att det, jag trodde att det, de flesta svenskar hade invandrare någonstans i släkten. Jag förstår, men det jag försöker säga här bara att kanske borde någon grävande journalist snoka lite i Sverigedemokraternas stamtavlor. De har ju begärt en sorts etnisk gränsning. Allra renast är förstås de folkslag och så vidare och så vidare. Min poäng här som jag undrar över är: har vi journalister som ändå sitter på en maktposition också ett visst ansvar för vilken nivå vi håller i de texterna som vi levererar? Och då pratar jag inte om hot, polisiära olagliga hot, utan jag är nyfiken på den, så att säga, ton vi håller i våra texter. Hur ser ni på det? Sakine, har vi redan svarat på det? Att du... Ja, delvis. Men absolut, jag håller med om att alltså jag kan skriva och kritisera konstnärslönesystemet, så skrivs det på Aftonbladets kultursida att jag är fascist som vill liksom sparka på folk som är fattiga. Det finns liksom ett problem i den svenska debatten. Det gör det. Och där... Som sagt, ingen blir gladare mer än jag om kåren liksom rannsakar sig själva och blir mer tolerant och sköter sig som man ska, som folk. Men det där är ett mycket större problem än så. Därför att det där började redan på 80-talet när TV3, Robert Aschberg och Diskutabelt kom. Då kom slask-TV när man fick behandla folk och säga vad man ville i TV. Sen kom Alex Schulman med sin Aftonbladet och Tusen apor-bloggar. Oj, det var väl ett litet hopp däremellan, ja, det var i alla fall. Hopp däremellan. Men för att nämna några milstolpar. När man kunde ta heder och ära av människor och säga precis vad som helst. Men sen, det är väl inte det rådande tonläget i TV ändå? Det är väl ändå ganska hövligt för det mesta. Det beror på vilken TV man tittar på. Ja. Jag tittar inte på sånt TV och jag läser inte de tidningarna heller, men det är ju ett klart sånt tonläge på kultur- och debattsidor, opinionssidor, ledarsidor på somliga kvällstidningar. Ja, men du hör vad Sakine säger, att journalister ska vara självkritiska. Katarina, även du? Ja, men då ska jag reta samtliga närvarande journalister. Ja, jag ska reta samtliga närvarande journalister med att säga att jag tycker att hatarna har fått tyst på er vad det gäller att ni vågar säga saker om folk högerifrån, alltså de extremhögern. Ni minns ju hur det var när Breivik hade smält en bomb i Oslo. Då stod det, Al-Qaida här, stod i alla nordiska tidningar, va? Och det finns väldigt mycket man aktar sig för. Hur kommer det sig att ingen, till exempel nu den konstiga historien med Lars Hedegård, ingen journalist i Danmark och Sverige har ifrågasatt om det är en tidningsanka? Han säljer nu en massa papper. Man får köpa för 2000 kronor styck. Får man köpa papper på att man är en hederlig journalist och sådär. Det finns inga vittnen till händelsen. Han påstår att han... Du ifrågasätter helt enkelt att Hedegård har blivit mordhotad. Eller? Egentligen så kan jag inte göra det, men ingen annan gör det, och det är det jag frågar mig. Är det någon som ifrågasätter att du har blivit hotad? Ska vi rikta samma misstroende votum mot dig? Eller? Nej, det tror jag ingen har gjort som har varit inne på avpixlat eller Flashback i alla fall. Då ska man väl inte sprida sådana tveksamheter. Vadå? Det är väl en skillnad. Han påstår att han som 70-åring har slagit ner en 25-årig arab som sen stack från platsen. Ingen annan har sett det. Och du påstår att folk har varit knackat i väggarna hemma hos dig. Har du några bevis för det? Nej, det har jag inte. Nej, jag det är inte samma heller, sak. Det är inte heller någon som har gått ut och pratat om det. Men varför ifrågasätter man inte saker högerifrån? Hur kan det komma sig? Jag tror att det beror lite på att alla är rädda på att få den här mobben över sig om man gör det. Det kommer jag få nu, det kan du vara ganska säkra på. Du.